Jag tänker att det är hög tid att jag pratar om det här med den frösådda dahlian. Jag vet att jag skulle gjort en video om utplantering där då för att följa upp den spellistan. Det har inte riktigt blivit så. Nu blommar min dahlia, den frösådda dahlian. Och jag tänkte visa dig lite grann hur det blev med den här själva utplanteringen. För att det gick ju inte direkt som jag hade önskat på grund av vädret på tidiga sommaren här. Och om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling där jag pratar om odling med trädgård i zon 5 i Sverige. Så idag var det första dagen som jag såg att två stycken har faktiskt slagit ut och det är slutet av juli. Så det blev som jag hade planerat och det är ju jättemycket knoppar här på den här mörkbladiga dahlian. Jag odlade ju två sorter, eller sådde två sorter. Inte en katt. Du behöver inte vara där i. Två olika sorter. Någon hette Red Skin någonting, va? Jag ska skriva texten under här. För jag kommer inte ihåg det. Och det som hände då var att när jag hade frösått den och planterat om den, det kan du se i de tidigare videorna, så skulle jag plantera ut den, men jag ville vänta lite grann för det var fortfarande kallt, så jag hade dem i krukor och vande dem vid solljuset. Det som hände då blev att det blev väldigt stark sol, så det brände ju såklart bladen på mina dahliaplantor. Och sen så kom den här frostnatten som jag inte var beredd på, som chockerade mig totalt och där väldigt många av mina dahlior faktiskt frös sönder. Så det här är de dahlioplantorna som faktiskt överlevde och som jag satte ut i två halva pallkragar här. De växer ju på. Det enda är att de här i bakkant har blivit lite angripna av sniglar tidigare, så de är inte lika starkväxande just nu, men de kommer nog komma igång precis som de i framkant. Sen så är det väl så också att de här i framkant skuggar ganska mycket, så det är därför som de andra i bakre delen inte växer lika starkt. Så det som hände var att jag satte ut ganska ynkliga dahliaplantor då i juni här i den här pallkragen, och sen har jag bara låtit dem vara. Jag täckodlar även de här då. Och planen är ju att jag ska kanske kunna vinterförvara de här dahliorna då, så att jag kan väcka dem sen nästa år, så att jag inte behöver så mig från frö nästa år igen. De här kommer ju då blomma i olika färger sen, och det kommer jag kunna visa dig kanske på Instagram eller i odla i augusti då, när jag filmar den videon, när du får se lite mer av trädgården här. Men det här är liksom läget med mina frösådda dahlior helt enkelt. Jag gjorde de två största felen som man kan göra när man ska sätta ut sina planter. Först sätter jag ut dem i direkt solljus så att de blir brända och sen lämnar jag kvar dem en frostnatt. Så där har du två stycken tips om vad du inte ska göra med dina frösådda dahlior. Men det är ju kul att några av dem överlevde och att de faktiskt blommar nu i juli, som jag hade hoppats.